Arbetet mot våld pågår hela året inom Skellefteå kommun. Tillsammans med flera aktörer görs både främjande insatser och även information för att uppnå visionen om ett Skellefteå fritt från våld. En del av det arbetet fördelas genom olika kampanjer som exempelvis det årliga fackeltåget. 2 personer med ett brinnande engagemang för den här frågan är ju dels Elin Pettersson, våran våldspreventionssamordnare, och även då Karin Wiklund, kommunpolis. Välkomna hit till min videorapport. Tack. Tackar. Vi har just avslutat den här En vecka fri från våld. Kan ni berätta någonting om vad som har pågått då? Ja, men vi har ju det, och det har skett så otroligt mycket fina initiativ så att det är liksom svårt att sammanfatta. Men en sak som jag tar med mig är att en viktig del i kommunens våldsförebyggande arbete är ju att få så många som möjligt att vara med i det jobbet. Och det har vi verkligen lyckats med i år. För utöver kanske med givna aktörer som kommunen, polisen, så har vi också samverkat med många av våra kommunala bolag, med ideella organisationer, med flera aktörer från idrottsrörelsen. Och vi har också skapat samarbeten som inte tar slut nu när den veckan tog slut, utan som följer med in i det fortsatta arbetet. Tänker du att det till och med är en större uppmärksamhet på den här frågan än tidigare? Jo, men det tänker jag. Vi ser ju att vi hela tiden liksom breddar det här arbetet, får fler att vilja vara med i det uppdraget. Karin, vad tar du med dig från En vecka fri från våld? Ja, men vårt arbete som är våldsförebyggande, det pågår ju också hela året. Men vi har haft så här extra aktiviteter kopplade till ämnet under veckan. Så vi har pratat om våld i massor med olika sammanhang. Vi har varit ute i årskurs 8 och pratat om våld i ungas parrelationer i samband med trafikkontroller. Vi samarbetar med gymmen, vårdcentraler och så vidare. Så vi har gjort mycket. Fantastiskt. Hur ser då våldsbilden ut i Skellefteå just nu, Karin? Det beror lite på vilken typ av våld man pratar om. Ser man till våld i offentlig miljö, så risken att man ska vara ute i Skellefteå och bli utsatt för våld av en okänd person är jättelåg. Ser vi till våld mot närstående, där ökar anmälningarna. Och vi tror att det har att göra med att anmälningsbenägenheten har ökat och att samhället är mer upplyst och att man larmar polis snabbare om man är orolig för någon. Du tänker att det var ett större mörkertal tidigare? Ja, men det är fortfarande stort. Ja. Och sen när det kommer till grova våldsbrott kopplat till nätverksmiljö, så har vi avstyrt flera sedan i somras. Så det är egentligen där vi ser våldet också i den kriminella miljön. Polisen och kommunen samarbetar ju flitigt också kring arbetet med just våldsprevention då. Kan ni berätta lite om hur det går till i praktiken? Karin? Ja, men ett bra exempel är våra förebyggande grupper som vi har ute på skolorna. Där så får vi tidiga signaler om det är något fenomen vi ska uppmärksamma och så vidare. Sen har alla högstadie- och gymnasieskolor en egen kontaktpolis, så att man ska ha en enkel väg in till myndigheten ifall det behövs. Ja, men jag vill verkligen lyfta fram det fantastiska samarbetet vi har med vår lokala polis. I min roll så samverkar jag med många kommuner, och jag hör återkommande att just samverkan kommunpolis är en utmaning för många. Men jag skulle säga att det är den minsta utmaningen som vi har. Vi ses och hörs på veckobasis både i kanske mer operativa, skarpa lägen, men också i det förebyggande arbetet med frihetsgrupperna, med insatser mot skolan, med gemensamma insatser mot allmänheten och så vidare. Och jag tänker att vi har en samverkan som är väldigt lösningsorienterad, men också snabbfotad och bjussig. Härligt att höra. Ett Skellefteå fritt från våld, vad innebär just det här initiativet och hur ser det arbetet ut? Ja, men Skellefteå kommuns vision är ju en hållbar plats för en bättre vardag. Och jag vill nog se ett Skellefteå fritt från våld som en av många arbetsmetoder för att nå dit. För en hållbar vardag är ju givetvis en vardag både utan våld, men också med massor av både faktisk och upplevd trygghet. Och både nationellt och i Skellefteå så är vi liksom mitt i en spännande förflyttning av det våldsförebyggande arbetet. Lite förenklat skulle man kunna säga att det är en förflyttning från mer av ett individfokus till ett samhällsfokus. För på individnivå är det ju givetvis så att var och en är ansvarig för sina egna handlingar, och så ska det ju fortsätta att vara. Men vill vi förändra situationen kring våld så behöver vi parallellt med det kunna se en större bild. För våld uppstår ju inte bara från ingenstans hos en enskild individ, utan vi behöver alla fundera på men vilken del har vi som samhälle i att våldet uppstår, att det växer, accepteras, normaliseras.
Där har vi en del att jobba med. Och ser vi på det på det sättet så ändras ju också uppdraget från att vara kanske primärt polisens eller socialtjänstens till att vara allas vårt uppdrag. Och där ser vi också mycket ny lagstiftning som stöd den förflyttningen med kommuners ansvar i det brottsförebyggande arbetet, nya socialtjänstlagen, revideringar i skollagen. Det blir tydligt att alla måste med. Och även om det är trixigt för oss att inse att alla behöver liksom ta ansvar i det här, vi är alla skyldiga till att det ser ut som det gör, så gör ju det också att vi samtidigt bjuder in alla till att vara en del av lösningen. Ja, det förebyggande är ju verkligen någonting som man trycker på nu. Men framåt då, Karin, kan du nämna någonting som kommer att hända nu under närmsta vinterhalvåret? Ja, men det kan jag. Vi har under det här året haft ett samarbete med fältarna och föräldrasupporten. Vi har haft samtalskvällar runt gängkriminalitet och hur barn och unga rekryteras till kriminella gäng. Och nu kommer vi i vinter göra en variant av det här som ska nå ut till all skolpersonal, är tanken. Sen kommer vi också göra ytterligare förflyttningar i jobbet med att reducera relationsvåld. Vi kommer att fokusera ännu mer på våldsutövaren, vilket kommer att innebära att vi kommer göra hembesök hos dem som vi misstänker utöva våld mot närstående. Och säga att vi vet det här beteendet måste upphöra och den här hjälpen finns att få. Oerhört viktigt arbete. Elin, vill du tillägga något? Ja, men det sker mycket, men om jag ska säga någonting så dels vet vi att det kommer vara en konferens mot våld i mars på Sara kulturhus med både en konferensdag för yrkesverksamma men också en dag för allmänheten. Sen som många andra jobbar vi förstås under vinterhalvåret inför Expot. Hur kan vi visa upp kommunens våldsförebyggande arbete under den perioden? Men sen till sist sådär, det som känns roligt att ta med till idag var att vi i fredags fick veta att vi kommer att få medel från Länsstyrelsen till att utveckla arbetet mot våld i nära relationer tillsammans med just polisen. För vi vet ju att våld i nära är knepigt, det sker liksom i hemmet, få ha insyn, få anmäler. Och historiskt sett har det kanske varit svårt att göra så mycket som vi vill utan en konkret brottsmisstanke. Men vi jobbar såklart med det redan idag, men det ska vi förfina ytterligare för att visa på att Skellefteå tolererar inte våldet. Utövar man våld kommer det få rättsliga konsekvenser. Men precis som du också var inne på, att tänker man att jag ska sluta med det här våldet innan det får konsekvenser, så finns vi också här med hjälp och stöd att erbjuda. Fina fredagsnyheter med andra ord. Tack för det, Länsstyrelsen. Och tack till er, Elin och Karin. Jätteroligt att ni var här och belyste en så viktig fråga. Och tack till alla er som har lyssnat och vi syns igen om ett par veckor.